Ge mig den där. Och här har mycket saker. Mums! Ja, skott till rifle. Mycket sådana konstiga dörrar. Jag ska öppna med händerna liksom. Kom igen. Det är obvious att öppna med händerna hela tiden, men vad fan. Man kommer inte in eller på taket, va? De har ju en jävla armor, head armor typ i början. Så bara nej. Sluta min mate så kan han peppra på hur mycket som helst. Dö! Tack. Ja, dog. Nice. Ada. Alltså hon går ju bara lugnt liksom. Vi bara köttar allting så här. Springer allt vi kan. Vi kommer aldrig i kappen. Åh jävlar, nej, inte sån där. Jag vill så här bara ta bort den där jäveln på en gång. Så. Nej. Va? Va? Dog du inte? Så, nu jävlar. Dödan. Flytta dig! Flytt! Åh oh, jävlar vad ner! Hopp och gå ner! Helvete vad fort det gick! Fuck that guy. Nu sticker vi. I alla fall jag. Så stick hon. Ja, såklart. Hon är en liten bitch. Undrar innan den här grejen kommer. Åh, oh, får rysning och sånt där. Jag gillar inte insekter och sånt där. Det är tyst med dig. Ja, hur laddar man om nu då? När man har skott till andra. Men det verkar inte funka. Alltså jag måste. Ja nu! Är det. Tack. Nej. Man kanske gör så här då. Och sen E. Så, och sen. Vad gör man? Nu är jag sur. Jag har skott här. Men hur använder man det då? Säger han sus, då säger han. Vad är det, sus? Min bästa galen! Åh! Han lever ju, hjälp! Jag som höll på att bara klia mig lite. Jävlar, vad fan är min mate någonstans? Har han gått förbi allihopa eller? Fucking, nu sticker jag. Hejdå. Åh, oh, hoppe. Ja, oh, men, aha. Så jag ska slåss alltså. Åh, oh, jävlar, fan, han gick förbi mig. Ja, vad dålig jag är. Inte med alls, ja. Åh, oh, stickar från mig, stickar från. Vart är stegen? Där. Hejdå! Sus! Zuz! Mate skit i. Vad fan, bra sig själv. Undrar långt kvar är på den här Chris grejen. Fan, jag har fullt igen. Men så. Får man mer? Det är smart då. Ja, nu kör vi. Nu tar vi en. Ja, nu blir det. Cutscene. Gillar cutscene.
så här sexen. Jag gillar. Even after losing all your men again. With your track record, I gotta say, I'd hate to be a member of your team, Chris. Don't listen to her, Captain. But where are my manners? I mean, really, I should be. Jag måste säga skjuta han där till höger. Such good test subjects. Jag har ingen aning. Så kommer säkert hända så kommer jag måste slåss mot min bästa kompis typ. All I've wanted is to see you dead. This isn't about vengeance. It's about justice. It's over, Ada. You're right. It is. The aircraft carrier is preparing for launch. Launch. And the dead will flood the streets. Deja vu, boys. Raccoon revisited. But this time, it won't just be one city. It'll be the whole world. Shit. Skjuten. You got me. Well played. But no one can stop it. Nej, nu kommer hon, vet du, nu kommer hon hamna på den där, vet du, grejen där. Damn it! What the hell just happened? Vad heter det? Den där grejen som hon la ner. Den där. Som hon la ner där borta. Kommer hon få den i kroppen? Nu kommer hon köra mutanten säkert. This looks like a different strain. There are two missing. Just take what's left. We'll bring it back to HQ for analysis. This is Alpha Leader. I need a report on the missing vessels ASAP. The city has been compromised, and we've lost contact with all local assets. We need more time. We don't have it. The terrorist assault was just a diversion. The real attack will spread the virus globally. Now what? Let's check the rear hangar. There've got to be some planes back there. Yes, sir. Ooh, så jävla bra. Kommer säkert, vi kommer att säkert aida någon sån här, men fan vad tufft. Alpha team, this is HQ. We've confirmed that Wong was telling the truth. There's a fully armed aircraft carrier in open water not far from your location. Satellite imaging indicates they're getting ready to fire this attack. Kommer säkert, vad säger man? Jag kan inte säga det. Kommer säkert ta ner allting där. Jag vet inte. Får se. Base just up ahead. Hurry. Ses man, jag är astaggad. You think this tub's gonna last much longer? I don't want to hang around and find out. Come on. Alltså jag vill fortfarande veta om man aktiverar den här jäveln. Det var ingen knapp där. Fan. Jag vet inte, jag får damp. Damn it. We need three separate passcodes to get this open. Oh, fantastic. Well, let's go see if we can hunt him down. N, which means someone else is here. Anyway, we got the first code. Nej. Inte den där jävla saken igen. Åh nej! Två stycken jävlar. Oh my god. I don't like this, I don't like this. Vi springer ifrån och bara, det är ingen idé att slåss mot dem här. Vi är ändå hel ändå. Oh, jävlar, vi kan inte gå där eller? Fan! Dodge! Behöver inte skjuta på han, det är ingen idé. Wow, tänk dig kanske om man kunde öppna den här. Nej, gick inte. Men... ja! Det där var ju tvungen att hända också. Nej! Men...
Jag tänker inte skjuta på den där. Nej. Survived attack. Jag skjuter på honom. Det är så här. Nej, så har ingen skott den här jäveln. Man lever ju snart igen ändå då. Såklart. Finally, när jag typ dödar monster då bara, oh finally, it's over. Eller inte over, säger jag. Ah, skitsamma. Jaha. Såklart. Åh, värsta omvägarna. Fan drygt. Uh-oh. Blod. Mer blod. Åh jävlar, ryck till med benen. Vad fan. Så vi har vilken lång väg att hämta en nyckel. Shit. Nej. Nej. Fan också. Dock så får man rätt så mycket skott av de där monsterna, faktiskt. Behöver gå runt en hel jävla väg bara för att hämta en nyckel. Men sluta, in här. Han är bakom oss, in! Han är ju tillbaka igen. What? Da, what da? Vi är tillbaka igen, hallå? Vad fan händer? Här kommer den dörren igen. Move it. No way, not now. Not now. Vad gör du? Roger. Kom igen. Fan höll han på mig. Oh jävlar. Nej. Only one more to find. Oh my god. Dö. Tack. Och så dör den här fort som fan också. Skynda dig innan han kommer. Oh, här kommer en handjävel! Åh, oh, jag bara hatar de här. De är så jävla dryg. De går inte att döda. De lever ju bara sen igen. Det känns så jävla onödigt att försöka döda dem hela tiden. Locked. It's locked from the other side. Hur vet han det då? Står bara locked. Gå den här vägen igen. Se vart det kommer någonstans. Är det en dörr? Eller? Dock så finns det säkert ingenting här inne. Nej. Ingenting. Men skitar han. Var här inne då? Ingenting som vanligt. Här inne då. Kan ju finnas skott och sånt där, det är bra att ha. Oh jävlar! Men följ efter mig, jag vet vart ska nu. Det finns en till dörr här borta. Och den musiken bara... Inte så jävla... Mysig musik där. Här har jag varit. Nej, den lever! Spring! Stäng dörren! Om det gick. Nej, det var låst till höger, va? Japp, det var det. Fuck! Äta sig själv, eller? Här borta. Sluta, mot in i väggarna. Jag hatar att vara stressad så här efter monster och sånt här. Vad fan? Oh, hoppa. Just. Oh, jävlar! Oh my god! Oh my fucking god, vad rädd jag blev. Oh, shit!
Oh my god. Skräm inte så där igen. Åh. Måste andas. Shit. Alltså, vad fan nyckeln? Åh. Där är en. Vart är min mate förresten? Tjena den här snygging. Åh, vilken jävla fint han gjorde. Tjena. Flytta dig. Han skyller själv. Åh, hitta rätt vägen nu, kom igen. Alltså den här. Vad fan är den? Det är den där. Några meter till bara. Det är någon, måste man ha dörr här någonstans. Här borta någonstans. Jag ser att den inte är här inne. Oh my god, den är här inne säkert. Okej, okay, we got them all. Let's get back. Vad var det där? Ooh. Run baby run. Jag skiter i min kompis. Run baby run. Gå in hit. I don't like this. I don't like this. Men shit, vad gick jag för jävla omväg? Scheisse. Men, va? Vad fan ska jag? Hjälp! Vad här? För de behöver hjälp, men det skiter jag i. Vad skiter han? Jag bara... Skit i dig, ja! Såhär, nej, var är det någonstans? Där, den jävla armen. Ja, bra gjort. Åh, nice! Det är min kompis, eller? Ingen har varit den här. Han kanske är redan här. Vad vet jag. Han försvann i alla fall. Så. Po pew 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 pew. Yeah, come on. Right behind you. Right behind you. Oh, okay. Säg så. I'm on it. Oh, bara vänta då tills han kommer. 50 meter. 40. Nu stannar han igen. Nu går det uppåt, nu går det neråt igen. 30. Du inte hör det, va? Hä? Låt min kompis vara. Så, kom hit nu. Jag måste rabba på det. Åh, lådet. What is your best friend? Kom nu då. Jag gillar inte de där. Jag vill helst slippa de där nu, ja. Tack. Åh, hoppas jag slipper den här nu. Oh my god. Nej! Ooh, lava. Oh, slow motion. Balt. Grymt. Så jävla grymt. Så jävla epic spel. Grymt. Dock så tycker jag Resident Evil 1, eller Resident Evil 2 och 3 är fortfarande bäst. Jag måste skriva, men jag skiter han. Jag går offline. Nej, jag kan inte gå offline nu. Roger, Piers. I'm on it. Oh, jättedan. Nice. Nu sticker vi. Let's get it fired up. Så jag möter en jävla jättemonster nu. Bara, kommer jag in. Tjena. Det är så kanske jag ska köra den här jävla. Coolt.
Mhm. Se vad som händer nu då. Saving. Och så långt det kommer ta tills jag är klar med Chris och den här killen. Nu får jag köra. Flygplan. Does that even sound possible? Hey Pierce, how's your aim? Never better, Captain. Eller så får jag bara köra. Jag vill aima, jag vill skjuta. Åh! Yeah baby! Oh yeah. Vad lätt det skulle göra. Oj, hur vad händer där? Relaunch preparations have already begun, and there's nothing we can do to stop it from here. The missile's carrying a virus. If it hits, it's gonna be a hell of a lot worse than a normal warhead. The only way we can stop it is by getting on that carrier. We've got no choice. Okay, get ready. I'm going in. Oh, jävlar! Aldrig var med om det här på Resident Evil. Så jävla coolt. Det är så jävla lätt att köra. Oh my god, vad lätt det är att köra. Oj, oh, jag älskar det. Aj. Oh, händer. Ja, det ser där man ska göra när det kommer alert. Okej. Jag fattar. Come in HQ. Are there any other vessels in the water? Negative. Intel says only the carrier. Hey, vad fan? Jag trycker uppåt. Bra där, Cytrus. Jättebra, Cytrus. Oj, jävlar här. Jag kollar på något helt annat där, sorry. Oh yeah. Dodgen. Nej, fel knapp nu igen. Oh nej. Ah, oh shit. Mm. Ja då. Ja. Nej. Come in HQ. Are there any other vessels in the water? Negative. Intel says only the carrier. Could have been making up. Men nu jävlar. Hinner det stricka? Alltså det här kan jag också ta ner. Nej, inte det. Dö! Looping! Wow. All anti-aircraft guns have been destroyed. All right, now we can stop that missile. Find a place to land, Captain. Åh, oh, jävla 33, 4 minuter på mig bara. HQ to Alpha. The missile countdown has already started. Vet du om det? Åh, oh, han bara hoppar ner, YOLO liksom. Jag får fortsätta flyga. Looks like my path is blocked. Nothing a little pyrotechnics can't take care of. Nu ska jag få skjuta min snygga jävel. Ah! Så jävla bra. Ja, jag var där borta. Ah! Dö! Nu ska ni få dö också. Sprängs. Det. Men alltså kan han inte bara typ gå en annan väg? Måste han just gå den där vägen? Där är de. Där är de. Ah! Kötta dem. Fan, det här är sönder där och helikopter. Bye.
gör. Hahaha.